svårt att ha riktigt kastat över Frankrike nu, men vi blickar ändå fram till exempel. Så de har kastats ut på djupvatten. Ja, ja. Det är väl... Känner du att förutsättningarna är bättre nu än förhållandet? Ja, ja, ja. Nej, men alltså, så är det ju. Det är utan att... Nu har vi ju kommit några steg på vägen. Nu har vi liksom hittat någonting gemensamt att förhålla oss till och bygga vidare på. Så att det är väl, sen är ju Frankrike väldigt bra. Jag hade god kontakt med Tommy igår och Paul som var nere och såg dem här. Och Lasse Lagerbäck har bra koll på dem sen EM och sådär. Och det är ju ett jättebra fotbollslag. Så att det blir en häftig utmaning att ta sig an. Men som sagt, jag är inte så långt gången där ännu. Mm.